Men något slog mig som en chock. Soporna. Hela området utanför Stockholms stadion var fullkomligt dränkt i plastglas och tomma ölkassar. Ska det verkligen behöva vara så här i Sverige? Amerikanska vilda och spelar heavy metal musik kommer hit till Sverige och orsakar rabalder. När det finns så mycket fin kultur i Sverige. Ekorrar som satte granen, Evert Taube, Hjalmar Branting. Playing this type of music is therapeutic, and if you've had a really bad day or things aren't going right, you know, the best way to get it out of your system is just go up on stage and bash it out. Metallica är klart det bästa bandet i dagens läge vad det gäller hårdrock. Brutal musik. Det är som så att jag är reseledare på ett bussbolag nere i Småland. Det snurrar runt så att man blir helt extas, man blir helt wow. Och vi har mycket resor. Själv gillar jag hårdrock och diverse sorter. Sticker! 1, 2, 3. Jag har 4 bussar här uppe idag, va? Och ska man då se till Guns N' Roses som då är nummer 2, då har vi 3 bussar. Alltså Metallica tycker jag verkar vara det största namnet i dagens läge. Vi hör alltså detta. Metallica är alltså det största namnet som kommer till Sverige i år. Av hårdrockarna. Jag har just nu fått svar på gåtan varför Metallica är så stora. Trots att de spelar en ganska hård och aggressiv och nedskitad hårdrock. Våra egna nationalhjältar, rocktåget, hade tagit en paus. Kanske för att lära ett och annat av de stora pojkarna från Los Angeles. Playing in LA, a lot of people just go to clubs just to hang out, not to see a band. So that made us a little more pissed off, I think, and playing a little more aggressive and faster. And, you know, pay attention to us. Ett headbang. Ja, headbang. Ska visa lite. Kan du headbanga? Headbanga kan jag inte. Men det var... Kan man headbanga med glasögon? Det är väl mycket tveksamt för det, va? Nej, jag hade fått nog av sopor och hårdrock och bestämde mig för att åka tillbaks till det sköna Gotland. Jag hade nämligen hört talas om att...